Vad är det för något, Elma? Groda! Är det en groda? Jag ser ingen groda. Är du rädd den? Det behöver inte vara Man rädd. behöver inte vara rädd smågrodor. Är du rädd för grodan? Nej. Ska vi Så se här vad den. den är? Vet du, då mormor var liten, då plockade vi grodor. Vill ni prova att hålla grodan i handen? Jag tror den hoppar iväg kanske. Ja, hon tappade. Vad är han? Gör inte det för Jag att gör hoppa lite mindre vatten kanske. Ja. Ja. Får jag hälla ut lite? Alltså jag gjorde... Oj! Jag håller på att fara ut. Ja, men jag ska stoppa den. Det var väldigt svårt att filma grodan. Där var Där! Nu vill jag lite mer. Vad säger du, Elma? Den kan simma. Den kan simma. I vatten. Man inte sitta. Får du ta upp den? Tog vägen. En strand. Tog vägen grodan. Men man kan gå lite mer. Men kan vi inte titta på grodan? Jag håller Vill du hålla i den? Nej. Åh, Tyri, den vill ju komma upp. Ja, ska vi ta upp den? Nej. Jo, titta. Titta. Nu hoppar den kanske. Prova. Upp, upp. Ska du hålla i den, Elma? Oj! Oj! Du vill ju hålla i den. Malin, du får inte hålla på och fjanta det sådär. Men det är ju jag som har gjort det. Nej, men det var ju Elma.